om TV. Tjena ungdomar. Vi heter Teater X och vi är en så kallad fri teatergrupp från Rom. Vi har kommit hit idag för att spela teater om i-länder och u-länder. Fattar ni då? Det är ingenting man skojar om. Det är allvarliga saker. Man ska snacka om det. Mycket. Och det gör vi här idag. Och det känns jävligt rätt för mig. Alla. Teatervärlden var full av regler och David Wiberg minns hur den fria teatergruppen och teaterns alla dogmer påverkade det starkt i början. Varanteatern sprang ju väldigt mycket ur ett teaterhat.